idag öppnar Grönlund, som sagt var. Och välkomna till min Grönsnackis. Idag öppnar Grönlund och nu är vi som vanligt igen. Nu kostar 100 kronor att gå in. Nu tror jag inte man behöver längre förbeställa. Att man får gå direkt och beställa på plats nu mera. Så nu är det slut på det. Så nu är det som vanligt igen. Nu får man beställa på plats eller på hemsidan. Jag kommer skriva upp hemsidan här. Så kommer jag skriva upp om de har fått nya attraktioner på Grönlund. Nu idag öppnar de portarna för Grönlund 27 april idag. Och det kostar 100 kronor att gå in. Och så kommer grönkortet tillbaka. Det gröna kortet kommer tillbaka. Det kostar 350 om jag inte minns fel. Men ja, 100 spänn kostar nu att gå in på Grönan. Nu är jag tillbaka till gamla priset. Förut kostade jag 120. Gå in på Grönlund. Men nu ändrat igen till 100 kronor. Så nu betalar jag bara 100 kronor för att gå in på Grönlund. Ja. Men hoppas ni har haft det bra nu. Och gillar videoklippet, tycker den som är upp. Tror på klockan. Prenumerera på kanal. Han var som jag. Och sen är andra. Gå in nu på Grönlund nu idag. De öppnar nu. Och nu kostar det bara 100 spänn. Kom ihåg det. Så nu kostar det bara 100 kronor. Det är bra pris. Gamla priser är tillbaka. Ha bra till dess. Och kolla på mina filmer. Hej!